Nej, där var nu folk. Var det? Ja, det tror jag. Den flög rakt över något. Vi ska inte fan kampa där då. Gör det sen. Jag skulle dö för att det är självmordsvapen. Är död? Någon nära va? Ja, seriöst, jag hoppade av den, tog lite skada, sen ska